Min taktik är att alltid läsa på mycket kring matcherna som är på kupongen. Och filosofin är att vi alltid ska kunna gå för de stora pengarna när det blir fina utdelningar. Det betyder att vi går på mycket skrällar och vi ibland också bara får kanske 7 eller 8 rätt. Men när det väl slår till kan det göra det ordentligt. Det är ett hårt jobb som jag lägger ner, men gör man jobbet rätt då kan man också bli rikligt belönad. Lite roligt nu att se uppdateringen här. 3 miljoner. 3 miljoner! Vi börjar med att hylla Jonas Weimer som drog in 3,1 miljoner. Ja, men han, Jonas är ju den bästa vi har på bettingstugan. Och all cred på honom. Han har haft många 13 rätt. Det har vi alla haft, både du och jag. Men vi har aldrig varit ensamma. Det är det härliga att vara en ensam vinnare. Det är få förunnat. Rashford, din lilla sockertopp. Jag har varit så jävla nära hela hösten. Nu äntligen kanske den sitter. Senaste 20-25 veckorna har väl haft en minst 17-20 gånger han efter 13 rätt. Informerade Jonas så prickade in en 13 rätt igår på Europatipset, vilket innebar drygt 2,7 miljoner va? Ja, 2,7, och det här som är så lustigt, det står ju 1,3. Han har ett kryss på en portugisisk match. Kontakt ner och fråga vad krysset står i. Ja, men det står i 2,3. De har en utvisad bortalag. Och ändå så blir det kryss. Och då blir det 2,7 miljoner.